The call will be recorded. Hörde du den? Vad sa du? Nej, den brukar säga till. The call will be recorded. Så då vet man. Jag ska bara ta ett glas vatten. Ja, do that. That's fine. All right. All set? Yes. Hörs jag bra? Jajamän. Good. Fast är man från Norrland? Nej, ska jag bara. Yes, ja, men då kör vi, hörru. Ja. Yeah. Yes. Känner er välkomna till återigen ett nytt avsnitt av Motorsport idag podcast. Vi håller oss igång fast det är under motorsportens så kallade off-season. Och vi gästas av ingen mindre än Mr. Gustav Malja. Hej och välkommen, Gustav. Tack så mycket. Och vad kan man säga, vilken debutsäsong i GP2. Jag tyckte att vi hoppar in i det direkt och pratar om din säsong tillsammans med Raypax. Hur ser du på den nu när du kan titta tillbaks på den? Nej, men det var bra. Man kan ju dela upp den i två delar, kan man säga. Första och andra halvan. Och första halvan var väl inte riktigt som vi ville. Vi började rätt bra i Barcelona ju. Vi hoppar in i Europa-delen när Formel 1 är i väg i Asien, så är inte vi med, utan vi hoppar in sen i Spaniens Grand Prix. Det gjorde vi i alla fall detta året. Nästa år kommer vi bli annorlunda. Men jag tror att vi gjorde det, och det började bra med sjätte plats i kvalet. Men sen därefter så, och sen så var det en bra helg efter det. Men sen så hade vi lite tuffa helger där efter det. Men vi jobbar hårt, och vi löste några delar i bilen, och jag jobbade runt min körning, och tillsammans så kunde vi göra ett bra jobb i andra halvan och ta två pallplatser och åtta race i rad med poäng. Och hur ska du beskriva serien då? För vi vet ju att du har kört World Series, vilket är en helt annan bil. Den ser annorlunda ut, den uppför sig annorlunda, det är andra däck. Och jag tror att det är många som skulle vilja ha det lite svart på vitt. Hur är det? Hur är jämförelsen mellan de här två bilarna och serierna? Alltså, som du sa, som du var inne på, så är det ju däcken som är framförallt en stor skillnad. Det är ju Pirelli-däck i GP2 och Michelin-däck i 3,5 då, eller World Series. Och Michelin är ju globalt sett som en av de bästa däcken, och även de som de använder. De har extremt mycket, jag vet inte hur pass kunniga dina lyssnare är, men Michelin har ett väldigt bra lateralt grepp framförallt jämfört med Pirelli kanske, och därför så förlåter väl de däcken lite mer än Pirelli, och man kan köra den lite mer attackerande, lite mer aggressivt, medan Pirelli-däcken kräver en viss körstil som inte varit särskilt, som inte är så naturlig för många. Vissa är det, men för mig så var det inte riktigt en naturlig väg att köra, och så är det för många som man ser att det är svårt att komma in som rookie i GP2. Men så det är egentligen en stor skillnad. Sen så rent hästkraftsmässigt och downforce-mässigt så är det egentligen inte så stor skillnad. Bilarna ser annorlunda ut och så här, men det är ju framförallt däcken, och det är där någonstans allting kokas ner i också. Alltså, det är där bilen möter banan, och det är där som är däck, det är verkligen en stor skillnad om det kommer till däck. Ja. Och, men jag tänkte på, när du övergick från World Series till GP2, vad kunde du plocka med dig från den serien som du kunde ha till nytta in i GP2, även i början och utefter hur säsongen förlöpte? Downforcen garanterat. Det är ju sjuk downforce i båda bilarna egentligen. Alltså, vi kommer ju på, jag vet inte exakta siffror, men vi är uppemot över 1000 kilo i loads, i vikt från aerodynamisk kraft. Så att det är extremt bra grepp i båda bilarna, och det tror jag verkligen med mig. Att kunna köra bilen i sådana hastigheter och 330 km i timmen med de krafterna, det tror jag verkligen med mig från 3,5. För innan dess hade jag inte kört någon riktigt kraftfull bil. Jag hade kört Renault 2,0 och Adacron Masters, vilket ligger på runt 180, 200, 220 hästkrafter. Om man tar båda då. Och det är inte riktigt samma som 530 och 610 och så vidare. Så att, det var verkligen ett viktigt år bara för downforce-känslan.
Och när vi ändå pratar downforce så måste man ju ändå komma in i det här hur fysiska bilen är att köra. Och då tänker jag på hur är en GP2-bil att köra? Det är ju ingen power steering, det är väldigt basic och sådär. Men hur skulle du kunna förklara steget från någon som kör kanske Formula 2.0 Renault till att gå mot de här mera extremare Formula-bilarna? Jag kommer ihåg själv när jag gick till Renault 2.0 att jag tyckte att det kändes som att jag körde PlayStation mer eller mindre. Alltså det var verkligen, för då hade jag redan kört en lite mer kraftfull bil. F3 hade jag testat någon gång och jag kände verkligen att det var verkligen att leka med. Medans när man kom upp i först i World Series och sen även i GP2 ett steg upp. Alltså de klasserna, där känner man direkt vilken respekt man får för styrkan. Som du säger så finns det ingen power steering och det gör jäkligt mycket. Och de säger samma sak i Formel 1, att det är lite grann samma där. Alltså när du kommer dit så känns det som att du kan göra vad du vill, du kommer få bilen dit du vill. Medan i GP2 så behöver du verkligen styrka. Så att det är extrema krafter. Okej. Och hur tränar du för att hantera de här krafterna på bästa sätt? Det måste ju vara mycket i sidled och inbromsningar mot för mindre kraftfulla bilar som har mindre kraftfull downforce och mindre kraftfulla bromsar till exempel. Framförallt så krävs det ju en grund i kondition. Du behöver en bra kondition. Det är egentligen inte så mycket för styrkan, utan det är mer bara att klara och köra en timme. Så att inte, ja, helt enkelt blir för andfådd. Och sen när man kommer in på styrkebiten så är det ju framförallt en stark nacke. Stark överkropp egentligen helt, alltså med axlar, armar, allting där. Det är egentligen, allting hänger ju ihop. Så att du behöver bara en generellt stark överkropp. Och då menas inte det egentligen med att man är särskilt biffig. Som säger för mig till exempel, så är inte jag någon, alltså jag är ingen biff på det sättet, utan jag är stark, men det är mer uthålliga muskler i och med att vi är inga bodybuilders. Vi ska inte lyfta 200 kilo en gång, utan vi ska ju faktiskt bara kunna motstå resistance training mer. Alltså att man klarar av och motstå i en längre period tyngre. Just För att det. egentligen, och då har jag, och som även många andra, gått in till mer specialiserad träning. Och jag tar hjälp av Formula Medicine, som även Marcus Eriksson har fått hjälp av, och även andra Formel 1-förare och DTM-team och så vidare. Och även ja, men framförallt Marcus då är just nu Formel 1. Sen så har de hjälpt lite grann medicinskt också, Formel 1-förare och så här. Men just nu så är vi egentligen i Formel 1-förare är vi egentligen Marcus den enda de har. Men de jobbar med väldigt många andra förare och inklusive mig då. Och det har jag gjort nu sen början av förra säsongen. Så det är ju mer eller mindre 2 år nu. Och de jobbar väldigt specifikt för förare då. Så att de specialiserar program utifrån vilka förutsättningar du har. Om du är bra konditionsmässigt så får du köra mer på styrka och tvärtom. Så att det är väldigt specifik träning. Jag tror det var ett klipp också som Viasat Motor hade där man fick följa med Marcus och se lite grann hur de arbetar. Och det är väldigt, det är riktigt tuff träning som ni förare går igenom. Jag som är väldigt sen in i den här motorsportvärlden så är det ju ändå, får man ju ändå fighta den här, folk som har fördomarna av att du sitter bara och kör en bil, du kör en bil. Men jag har alltid haft den filosofin att det är ingen skillnad egentligen på en hockeyspelare och en racerförare i det aspektet att en bil är ditt verktyg och klubban är ditt verktyg och det handlar alltid att maximera det utav din maximala förmåga. Och jag vet inte om du Exakt. delar den bilden. Absolut. Absolut. Jag brukar säga så här, såklart så tänker man väldigt mycket på det här med fysik och så vidare. Och jag tränade, om jag bara tar exempel nu, så de senaste 9 dagarna så har jag tränat 7 av dem. Så 2 vilodagar på de senaste 9. Och då är det väldigt, väldigt tuff träning att göra. Sen så är det klart att det är fortfarande ingen fysiskt edgande sport kan man säga. Alltså det är inte så att den som är den starkaste av oss kommer vinna. Det är inte en regel, utan som det kanske är då i konditionssport och som skidåkning och så vidare. Där skulle jag säga att det är mer en fysiskt edgande sport. Medan vi har ju mer en tekniskt edgande. Edge, ja. Alltså det är liksom
vår spetskompetens ligger ju inte i fysiken utan det är ju framförallt i körningen då. Men det är ändå många olika faktorer som måste stämma för att kunna uppnå de bästa resultaten och där är fysiken absolut en del av det. Ja, jag brukar säga det till de som har de åsikterna att ni skulle köra ett F1-race i Singapore eller Malaysia så får vi se om de har samma åsikten. Det finns ju en rätt rolig grej som jag också tog upp nu i en intervju med Sydsvenskan här någon vecka sedan. Att bara för att få en liten bild av G-krafterna i våra bilar. I min GP2 till exempel, i min GP2-bil så när jag bromsar så kan jag uppnå 4 G-krafter. Och om man då tar det i samhället, om man skulle sätta sig i en vanlig personbil och tokbromsa, så verkligen, man bara nitar verkligen och tar i allt man har, då kommer man ändå så uppnå, då kommer man ungefär vara i samma nivå som när vi bara släpper på gasen. Så det är rätt speciellt att när vi släpper på gasen, då är det ungefär den kraften som man får om man verkligen tokbromsar i en vanlig personbil. Jag tycker det är ganska fascinerande. Ja, det förstår jag det. Egentligen så borde ju vi försöka negotiate så att vi kan vara teammates. Jag känner att det behöver ha lite mer action i livet. Men det är liksom det. Man ser ju verkligen det när ni släpper kopplingarna. Eller i det ögonblicket, i startögonblicket. Då, att man ser verkligen hur bilarna bara sticker. Och det är nog inte så många som har den insikten i att det verkligen är riktigt mycket kraft som går igenom kroppen när det sker. Och det är ju verkligen också, och bara för att ge där en blick, jag har ju varit en rätt bra startare detta året i GP2. Jag hade nog en av de bästa starterna och då hade jag, så det var 2,7, 0-100 på 2,7 sekunder. Och någonting som man får ju aldrig glömma det, och det vet ju alla självklart, att vi sitter så nära marken, vilket gör det ännu mer ju. Att vi sitter så pass hårt spänt också till bilen, så att vi känner verkligen allting i bilen. Så att det är verkligen speciellt. Men det är ingenting man riktigt tänker på, utan detta är egentligen bara saker som jag vet tänker över när jag pratar om det. Alltså som med dig till exempel, och med en tidning eller så här, eller intresserade utifrån. Men i racing så är det så pass vant någonstans att det är liksom, det är inte så ovanligt längre faktiskt. Man vänjer sig rätt mycket vid de krafterna och allting. Och nu tänkte jag gå vidare till en riktigt positiv nyhet, och det är ju såklart Racing Engineering. Som jag var ute på internet och tänkte checka hur motorsportvärlden rör sig under off-season och såg denna väldigt positiva nyhet. Och innan vi kommer in på det specifikt tänkte jag, med din säsong med Raypax nu, vad specifikt tar du med dig från det teamet och deras sätt att jobba in i nu när du går över till Racing Engineering som en liksom verktyg till att komma vidare i din andra säsong i GP2? Framförallt så till att börja med så har jag ju den praktiska erfarenheten bara av alla banor nu. Det kommer väl kanske komma in någon ny bana nästa år, men framförallt all praktisk erfarenhet, då menar jag all körning. Så det är ju det automatiska som kommer oavsett vad jag har gjort med Rapax. Sen har jag även fått väldigt mycket erfarenhet då med ingenjören, att framförallt raceingenjören då. Att tackla en GP2-helg, för det är inte riktigt samma som jag varit annars, utan det är alltid annorlunda självklart vilken miljö du är i. Sen är det också annorlunda till den miljön jag kommer till nu. Jag kommer inte ha samma relation som jag hade till min ingenjör då, i och med att det är olika personer, olika team och så vidare. Men garanterat så är det ju ett år av erfarenhet med ett bra team som jag trivdes i, och där jag utvecklade min kunskap och min förmåga att prata med min ingenjör och komma fram till en bra lösning till bilen och även till min körning. Lösning, men alltså ja, förbättra min körning, förbättra min bil. Ja. Då hoppas vi ju på att du också får chansen att plocka hem the big W, som är såklart vinster. Du har ju varit på podiet ett par gånger nu det här året, och vad skulle du säga är rimliga mål tillsammans med Racing Engineering för kommande säsongen? Vi har inte snackat så mycket om målen, och ärligt talat så just nu så fokuserar jag mest på det hårda arbetet. Jag vill jobba väldigt, väldigt hårt och väldigt mycket för att uppnå det vi vill, och det vet vi inte riktigt än, men såklart så är mitt mål att vinna GP2. Det finns inget annat, men om det är nästa år eller om jag kommer få ett år till, alltså i och med att det är en så pass typ serie, det vet jag inte. Men just nu så är egentligen inte något mål i fokus, utan det är egentligen bara att ta helg för helg och ta så många poäng som möjligt.
Sen är det ju självklart att jag vill ju, det var ett tag sedan jag vann nu. I och med att jag har hoppat till så många olika klasser. Nu har jag möjligheten. Jag brukar växa väldigt mycket med erfarenhet till att börja med. Och nu är nästa år mitt andra år i samma klass. Och jag brukar känna mig mycket mer trygg ju mer jag får erfarenhet. Kanske andra förare kan hoppa in i en bil och känna sig rätt så väl direkt. Och kanske nå sin nivå. Medan jag känner mer att jag behöver lite körningen med. Jag behöver praktisk erfarenhet innan jag verkligen kan eller hur jag kan använda min potential i körningen. Det är det jag tror på. Och det hoppas jag kunna visa nästa år helt enkelt. Med att ta så många poäng som möjligt och förhoppningsvis vinst och fler pallplatser. Det finns så många olika former att se där ute. Såklart, eftersom att du bor i Europa så är ju GP2 ett självklart val. Hur tycker du verkar att det här mästerskapet står sig mot andra feeder series? Till exempel, vi ser ju att Stoffel van Dorn har ju harvat i Superformula. Du har varit även i World Series. Men varför kändes GP2 så lockande för dig? Även om vi såklart förstår att det är sen under Formel 1. Men varför inte i någon annan major Formula-klass? Ja, för det känns som att det är det absolut naturligaste valet att köra. Om man ska komma till Formel 1 så, som du säger, så är det ju Feeder Series nummer ett. Det är inget tvekan. Stoffel, om han inte hade vunnit mästerskapet förra året, så hade han garanterat kört det igen. Alltså han blev tvåa sitt första år, vilket var väldigt, väldigt bra. Och han är en väldigt duktig förare och sen vann han i år två. Men där hade han, i och med att han inte får köra kvar i GP2 om han har vunnit det, så är det klart att inte det funkade. Och så har han redan vunnit också, så det finns ingen anledning till att köra vidare. Och han fick inte en plats i Formel 1, så att det är klart att han behövde köra någonting. Och i och med att de har en relation till Honda i McLaren, så valde de Japan. Men jag tror att, och jag vet, det känns som att alla tycker det, de flesta, att GP2 är garanterat det tuffaste som finns under Formel 1 i Formelbilar. Inklusive då Superformula. Sen är det ju klart att det är tufft med tanke på att det är ett annat land och så här. Men nej, absolut. Det är det naturligaste för mig och för de flesta också. Och det är garanterat där det måste vara för att komma till Formel 1. Och sen som du sa, World Series. Innan förra året, där jag var det förra året, så var det fortfarande ett väldigt starkt mästerskap med Renault-backningen. Och det var ju tanken först egentligen att jag skulle köra det detta året. För att kunna köra ett andra år i samma serie. Men när Renault drog sig ur så kändes det som att den tappade rätt mycket av sin kredibilitet, om man ska säga. Och därför så hoppade jag över då och gick upp till GP2 helt enkelt, direkt. Och det känns garanterat som det var rätt val. För att det var verkligen skillnad på konkurrensen i år mellan 3,5 och GP2. Absolut, och det kan man ju kort sagt säga. Jag tycker du har anammat den här uppgiften på ett extremt bra sätt. Både du och Jimmie Eriksson, även om hans situation har sett lite annorlunda ut, så har ju han också visat korten väldigt, väldigt bra. Någonting som vi ska diskutera också är ju reglementet i GP2 när det kommer till exempel att ni har fått DRS. Även hur ser det ut för GP2 för nästkommande säsong? Vi vet att Formel 1 gör en stor reglementsförändring. Bilarna blir bredare, mer downforce, de har bredare däck. Hur ser det ut för GP2? Hur kommer de att påverkas av de regeländringar som har skett? Det är intressant att du frågade, för att jag har själv frågat mig också. Det är en väldigt relevant fråga. För att ingen vet riktigt än. I och med att historiskt sett så brukar GP2 följa Formel 1. Som du sa, DRS, så följde de ju lite sent kanske, men till slut hoppar de upp till den nivån också att använda DRS. Det är frågan om de kommer också hoppa över till feta däck istället för de däcken som vi kör nu. Men ingenting har jag fått bekräftat än och jag har inte hört några nyheter om det egentligen, så att det är egentligen bara att se, avvakta. Det hade varit jäkligt coolt, för att jag tror att det är, ja, helt enkelt coolt att köra med sådana däck. Men annars så vet jag faktiskt inte. Jag har inte hört om någon regelförändring. För det
Jag har hört snack om att det kommer att bli lite förändringar till bromssystemen. Men ja, egentligen inget jättestort, utan det får vi se då. Ja, ingenting är bekräftat än för mig, som sagt. Ja, och jag kan ändå tycka att det är lite kul att GP2 behåller sitt reglemente. Vi har ju hört mycket runt Formel 1 och ljudet och sådär. Komplexiteten runt power unitarna. Och där är ju GP2 ett väldigt bra mästerskap. Det är bra racing. Loppen är lagom långa att se på. För vi som inte har lyckan att sitta i bilarna, som här någon annan här har. Ja, men det är liksom overall, det är bra ljud, det är bra atmosfär runt GP2 som jag tror är viktigt att man behåller på något sätt. Medan Formel 1 tycker jag är ute och sladdar lite grann på, de verkar inte, men det ser som att Formel 1 har en liten identitetskris. Jag vet inte om du känner lika som mig runt det. Man kan känna, alltså det man kan säga är att det, till att börja med så är GP2 fantastisk racing. Det finns ju ingen som kan ta ifrån sig det, utan jag tror att det är världens bästa racing. Och det är lite grann som jag vågar säga, Beatles sa att det värsta med att vara med i Beatles, det är att man inte får se Beatles live. Det är lite samma sak med att köra GP2. Man får aldrig se GP2 live. Trots att jag kommer varje dag i veckan välja att köra GP2 än att kolla på det. Men det är lite så, och det är för att det är riktigt fantastisk racing. Och sen Formel 1, de har ju också vissa race där det är jäkligt bra. Till exempel Brasilien tyckte jag detta året, och det finns förra året i Ungern, kommer jag ihåg att jag blev förälskad i det racet, för att det var så många grejer som hände. Och ibland så påminner ju Formel 1 om varför man älskar sporten. Och varför man älskar motorsport generellt. Men det känns väl kanske lite grann som att många racer gör inte det som det har gjort. Att egentligen påminna om hur bra det egentligen är. Det har ju varit lite trist då och då, tycker jag. Men Formel 1 är fortfarande Formel 1. Vi får se nästa år. Jag hoppas att reglerna ändras så att det blir bättre underhållning. Ja, det ska bli väldigt kul att se hur de här nya bilarna kommer att se ut. Med mera. Vi ska gå vidare. Vi ska prata om dig och begynnelsen. Någonting som jag tror alla skulle vilja höra lite mer om. Och ja, helt enkelt. Vad skulle du kunna berätta om dig själv som person, uppväxt? Jag ska bara ta disken här. Så slutar det pipa bort. Okej. Okay. Sådär. Ja. Okej. Då tänkte jag bara komma till den delen där jag frågade lite grann om dig och hur motorsporten blev en del av dig och varför just det spåret blev rätt för dig. Ja, det var ju, det började faktiskt 2000, så fick jag av min pappa en julklapp, och då var det en go-kart, och så testade jag på den. Jag är född 95, så jag var 5 år. Precis fyllde 5, och ja, jag tyckte det var, jag kommer fortfarande ihåg det. Och det är klart att jag körde inte så mycket just då, jag var ganska liten, men jag tyckte det var coolt. Och sen så progressivt så började jag att öka farten med körandet helt enkelt. Och jag började tävla när jag var 9 år, och sen så körde jag min första hela säsong när jag var 10. Men ja, egentligen så började det ganska, ganska lugnt med egentligen intresset från min pappa då, och som jag sen delade. Och ja, det var egentligen först när jag började tävla och vinna som jag kände att det var kul. Det brukar väl vara så, men i början så var det egentligen någonting som man bara gjorde som hobby. Men sen så när man insåg att man, ja, kände som att jag hade lite talang, så blev det roligt, och det ökade. Öka med och med. Mm. Och när du sen tog steget då, successivt på The Motorsport Ladder. Vem var det som var där och stöttade dig, förutom då kanske föräldrar och sådär? Hur lätt var det för dig att komma igång och ta dig liksom utomlands och hitta de här vägarna uppe i motorsporten? Min pappa har varit en jättestor supporter. Det finns ingenting som jag kan säga annat än det, utan han hade jag aldrig kunnat komma dit jag är. Så att han var absolut den första som verkligen har gjort att jag har kommit så långt jag har kommit. Han har alltid varit med och alltid gett 100% för mig. Så jag är väldigt tacksam för allt han har gjort och gör.
Så jag kan inte säga någon annan egentligen än mina föräldrar. Min mamma har självklart också stöttat mig väldigt mycket. Och hela min familj. Sen så har jag fantastiska supporter som har hjälpt mig också. Som jag är väldigt tacksam för. Som är med mina sponsorer. Utan dem hade jag självklart aldrig klarat det heller. För det är de som har gjort att det har varit möjligt. I och med att ja, det kostar självklart att köra det. Så utan dem så hade jag aldrig klarat det. Så jag är väldigt tacksam för dem också. Men ja, som jag sa egentligen så är det bara... Så började det med min pappa då. Tidigare att mycket ändå på något sätt haft en väldigt stor effekt. Jag vet inte hur du ser på det också. Om man jämför med tidigare år så känns det ju som att vi har ett ordentligt uppsving i förhållande till storlek av vårt land. Absolut, absolut. Nej, men det är klart att det är det. Det är klart att Marcus är Formel 1 hjälper ju också oss. Det skapar intresse till att börja med. Och även för oss, alltså någonstans, jag har alltid trott att det varit möjligt att komma till Formel 1. Jag tror fortfarande att det är möjligt för mig att komma till Formel 1. Annars hade jag aldrig kört för att det är det jag kör för. Men det är klart att det ger ännu mer confidence att säga att en svensk är i Formel 1 och att han fortfarande är där och ska nästa år köra sig på och bli det fjärde år. Något sånt. Det är väldigt, väldigt... roligt. Och ja, det är kul att det är ett uppsving som du säger. Ja, absolut. Nu tänkte jag komma till den delen där jag tänkte ställa några snabba frågor till dig. Så jag hoppas att även fast det är eftermiddag, väldigt sen sådan, att du fortfarande känner dig lika rapp som dina reaktioner i din GP2-bil. Absolut. Då tänkte jag fråga, understyrt eller överstyrt? Överstyrt. Nico eller Lewis? Lewis. Nämn tre dåliga vanor i vardagstrafiken. För på snö kanske lite väl experimentell, kanske lite väl snabb ibland och ja, lite för mycket trafik. Okej, okay. Michelin eller Pirelli? Ja, just nu så Pirelli. Man får gå över till den sidan man är på. Så jag stöter på redan. Ja, schysst. Nämn en av de uppräknade personerna som påverkat dig eller inspirerat dig mest. Ronnie Peterson, Jamie Winkup, Valentino Rossi, Jimmy Johnson eller Benny Andersson? Ja, det är Ronnie Peterson, ja. Kan du, Gustav, nämna tre saker som du är riktigt bra på och varför? Alltså, är det här inom racing eller i livet? Allmänt, i livet. Ja, får vi se. Jag har du chansen att glänsa. Ja, precis. Jag är bra på att laga mat. Jag är bra på jag tar mig bara i livet. Jag är bra på att laga mat. Jag är väldigt bra på att parkera. Och jag är duktig på spel. Okej. Okay. Ja. Och då ja, du ser där. You heard it here first. Yeah. Då vänder vi på det. Kan du sträcka dig så långt, Gustav, att erkänna vad du är mindre bra på och varför? Tar vi bara livet igen. Dålig på att städa. Väldigt dålig på att tvätta. Och ja, jag ska ta någonting utanför hushållet också. Den var jävligt svår alltså. Man är ändå ganska självkritisk, så man ska ju kunna hitta snabbare. Ibland gör jag för starkt kaffe för andra. Jag själv tycker om starkt kaffe, men många tycker att jag gör lite för starkt kaffe. Så det kan väl också vara en. Det är i huset också, men ja.
Så du är strategisk när du hämnas helt enkelt. Du gör det inte direkt utan du gör det the coffee way helt enkelt. Ja, men du vet, man måste ju alltid anpassa det man vill. Alltså, det är samma med en bil. Man måste ju, om jag gillar överstyrt så ska jag ha en överstyrd bil. Om jag vill ha stark kraft då ska jag ha stark kraft. Ja, Får de andra rätta sig. det är bra. Okej, slutligen i den här intervjun så skulle jag vilja höra vad du har för syn på Formel 1-säsongen 2016 och vad du hoppas på konkret, svart på vitt, inför nästa säsong och framöver. Ja, men det är klart man får lyfta på hatten för Nico Rosberg. En värdig mästare tycker jag. En bra förare. Och väldigt originellt det han gjorde på slutet där. Jag tycker det är respekt till det faktiskt. Men framför allt generellt så tycker jag det var ändå ett roligt år att följa. Men till nästa år så hoppas jag på att fler bilar kan kandidera om vinster garanterat. Det är den första delen. Att jag vill inte säga att Mercedes dominerar längre, utan nu vill jag säga att det blir en fight mellan olika förare om titeln och även om konstruktörstiteln. Att det inte blir två förare i samma team som slåss om det, utan att det blir som det varit gamla goda tiden och även ja, modern tid som till exempel 2007, 10. 2009, 2012. Jag vill ha ett sånt år igen där man ser liksom McLaren mot Ferrari, Mercedes mot Red Bull och så vidare och så vidare. Det är det jag står för. Det håller jag med om. Det är lite det som jag känner att jag har blivit fråntaget oss med det här power unit-reglementet. Att power unit fortfarande är en väldigt viktig del i hur framgångsrik teamet är. Och där ser man ju fortfarande att Mercedes är ju bra längre fram. Så att Det hoppas man ju verkligen på nu när de har ändrat på den regeln där med token. Så att nu när det kommer att vara mer eller mindre fritt som jag har förstått det att uppdatera under säsongen så kommer det ju självklart att i alla fall finnas bättre möjligheter för alla andra också att kunna förbättras. Så det hoppas jag verkligen att de utnyttjar så att det blir en riktigt bra fight. Absolut, och vi hoppas också att McLaren Honda gör det sista riktiga steget eftersom att det känns som att Red Bull tillsammans med Tag Heuer är på väg åt rätt håll. Fabriksteamet verkar ju också ska vara på väg åt rätt håll. Vad tycker du om Hülkenberg? Jag tycker det är helt rätt att Renault går till och signa Hülkenberg. Egentligen får vi se honom med fabriksbackning. Palmer blir kvar. Så att jag ser att med det här nya reglementet att 17 kan bli en riktigt intressant Formel 1-säsong. Absolut. Det hoppas jag också. Och det absolut sista är Gustav Malja, hur tänker du spendera jul och nyår? Med familj i Sverige. Väldigt enkelt. Väldigt enkelt. Jag hoppas verkligen på att i det tropiska Malmö här så kommer vi ändå få lite snö. Ja då. Det var faktiskt när Trump blev vald till president, den natten och den kvällen så började det snöa. Och då känner man ju verkligen sig förhoppningsfullt för en vit jul, men just nu så är det fortfarande ganska, ganska mörkt och inte så vitt på gatorna. Men jag hoppas på snö, vi får se. Ni kan få våran. Ja. Har ni mycket nu eller? Ja, Nej. det var ett tag där det snöade, vad var det? Det var väl 1,5 meter på ett dygn eller sånt där. Så att nu är det lite så, men det var ett tag det var intensivt. När vi får problem, Ja. då är det illa. Exakt, det är absolut. Gustav Malja, det har varit en ära att ha dig på Motorsport Idag podcast. Jag hoppas få prata med dig väldigt snart igen. Tack så jättemycket. Det var väldigt trevligt. Tack så mycket. Ha det bra.